Tjena, tjena, kompare. Välkommen till lite mer Eurodruck Simulator här på min kanal. Förra videon fick så sjukt bra respons. Jag fattar inte riktigt vad som hände med den videon. Det är redan uppe i 500 likes, precis vad jag begärde ut. Eller jag begärde inte, utan jag frågade om ni kunde vara snälla och ge mig 500 likes. Kan ni göra samma sak på den här videon? Kan ni ge mig 500 likes på den här videon också, så skulle det vara guld. Det är helt sjukt. För... alltså, så lång tid jag kan minnas på min YouTube-kanal, så jag står still på 17 000. Vi har gått över 20 000 och ni sa grattis så mycket. Alltså, det är svårt att räkna på hur många som egentligen sa grattis. Det var väldigt många. Det är typ spammat i kommentarsfältet med grattis, grattis, grattis. Tack så mycket, det betyder väldigt mycket. Och vi är redan snart uppe i 21 000. Så varför inte fortsätta grinda och bomba ut videos? Försöker få ut videos varenda dag. Klockan 6 på morgonen, det vet ni. Det vet ni, det vet ni. Idag ska vi köra ner till Polen för att lämna Sverige igen. Så tänk att vi drar till Polen och vi ska köra så mycket som... salt och kryddor, 16 ton. Men vi ska inte snacka mer om det så här introduktion och sådär. Utan nu kör vi faktiskt. Och... jag har inte mina lampor på, ser det ut som. Nej, det har vi icke. Vi måste starta allting så. Och för er som frågar hur jag tänder min innebelysning, så är det parkeringsljuset du tänder på F4-knappen. Så enkelt är det. Men nu drar vi. Nu drar vi mot Polen. The Poland. Polen, okej. Okay. Men... som sagt, förra videon fick så sjukt jädra bra respons. Det gick så snabbt för er att likea. Ni är typ så här, ser ni en video till mig, då är det bara, åh, kolla den där fina tummen upp-knappen, den bombar jag bara för att... Då blir kompan glad, han är recommended och folk hittar hans kanal och vår familj blir större. Livestreamen jag körde häromdagen, den gick ju inte riktigt som planerat, det kan jag inte påstå. Men hur mycket folk var inte inne och titta? Mitt rekord tidigare är typ 120 personer har varit inne. Och då har det varit riktigt bra livestream. Den videon bombade upp till 380 tittare som max. Det var liksom, det var toppen. Då var jag uppe på 380 tittare. Helt sjukt! Så ni vet hur man är aktiva, det vet ni. Och sen har jag fått väldigt mycket kommentarer från folk om att jag har gjort Euro Truck Simulator stort i Sverige igen. Som att jag är någon liten ikon för Euro Truck Simulator i Sverige. Jag fattar inte, men det är jättemånga som tydligen har börjat med Euro Truck Simulator igen för att de har hittat min kanal. Och sen så är det jättemånga som har köpt den nu när det kostar 50 spänn på Steam. Så är det jättemånga som har börjat med det. Alltså jag håller på att skapa någon konstig sekt nu inom Euro Truck Simulator, känns det som. Men det är kul att faktiskt så många uppskattar det man gör. Och att det skulle vara det här spelet, det trodde jag inte. Men så är det. Ironiskt nog så... under tiden som jag var med i Splay för några år sedan, så sa min manager konstant till mig, fortsätt ladda upp Euro Truck Simulator, ladda upp mer Euro Truck Simulator, det kommer ge reviews. Men dum som man är, så är man ju så trotsig och bara, nej, jag vill ladda upp Minecraft, eller jag vill ladda upp det som jag vill liksom. Varför gjorde jag inte det här tidigare? Min manager sa till mig varje dag vi hade möte, då bara, ladda upp Euro Truck Simulator. Har du inte sett visningarna som har bombat in på din Euro Truck Simulator-video? Jag bara, jo det har jag. Men du kompis, vaffa. Jag körde inte mot rutt. Jag körde förbi precis när det var rutt. Men han bara, nej. Jag ser inte att det kommer en stor fet Scania mot mig. Idiota. Idiota. Men i alla fall. Den här familjen bara växer och växer och växer. Det är så det är. Men idag ska vi köra till Polen. Vi ska köra så mycket som, för att vara exakt, ska vi till Ostroleka. Leker de med ostron där? Mot ro? Är ostron en väldigt populär måltid i Ostroleka? Eller så tycker de att ost är en väldigt rofull lek? Ja, det är en väldigt bra fråga. Och hur länge jag kommer stå i den här korsningen, det är också en bra fråga. Nu skiter vi i det här. Jag har inte tid med det här. Nu bombar vi förbi. Jag har inte tid med det här. För om en timme så måste jag börja med maten här hemma. För jag ska surprisa min flickvän med tacos. För att hon älskar tacos. Och jag är en fantastisk pojkvän. Och jag fick donationer på livestreamen. Så jag har råd att överraska min flickvän. Så det betyder väldigt mycket. Jag älskar det. Jag tycker sånt är så förbannat kul. Så idag så ska jag faktiskt överraska henne med lite tacos när hon kommer hem från jobbet. Och då måste jag vara klar med det här inom en timme. Och då kan inte jag stå i en korsning en timme. Kan inte det. Det går inte.
kan inte göra så. Jag håller nästan på att säga men där. Jag måste lära mig sluta säga det. Jag säger hela tiden bara men, så fort jag tänker. Jag måste sluta chattra så mycket. Min hals, den börjar typ ta stryk utav att jag chattrar så mycket när jag spelar Euro Truck Simulator. Det är typ så att jag får svårare och svårare att prata för varje dag som går. Det kan vara för att jag både pratar högt och pratar mycket. Kan vara så. För jag pratar inte lågt, kan jag säga. Mina grannar, de måste ju dra dig dum i huvudet. Ironiskt nog så är min granne här som bor vägg i vägg. Han är lastbilschaufför på riktigt. Så. Måste ju undra vad fan jag sitter och skriker om in i min lägenhet. För det är väldigt lyhört också. Han lär ju typ höra mig. Men. Men, kvinnor. Yes. Här ska vi åka båt over to the Poland. To the land of the Polish people. To the land where they polar pelar i en pålepanner. De polerar pålar i en annan påles panna. Vad jag menade med det? Det kan jag inte besvara. Jag kan inte stå för de konstiga uttrycken. Men vi ska in här i alla fall. Det kan jag stå för. Och så ska vi åka båt här. Boom. Och vi ska till Gdynia. Det enda stället som man kan åka till när man åker den här båten. Eller åker den här. Ja, när man åker den här båten. Nu var det kolsvart här så vi bombar på det där. Eller hur jädrar vad ljust det vart. Vart inte lite ljust. Boink. Nu var det länge sedan jag laddade hem någon mod. Det känns liksom som att jag har de mods som jag behöver. Jag har de mods som jag vill ha. Och med helljus här, det känns inte så jävla schysst, men det känns liksom som att ja, den mods som jag skulle behöva nu, det är typ någon schysst skin till lastbilen eller någonting. Och någon schysstare interior. Det vill säga inredning in där lastbil. Men utöver det så känns det liksom som att jag ja. Man kan ju aldrig få för mycket mods egentligen, men ja. Sen, jag kom på en grej nu när jag pratar om mods. Jag får dagligen väldigt mycket frågor om mods. Kostar mods pengar? Är de... hur gör man för att installera dem? Hur lägger man till dem? Jag är ny i Euro Truck Simulator, hur gör jag? Jag kommer kasta ut en video på alltså, alla frågor som har kommit angående just mods. Nu ligger jag säkert i fel fil här. Nej, det är dubbelfil så jag får köra här. Men jag kommer göra en video där jag kommer bomba ut all svar på alla frågor som ni har ställt när det handlar om mods. Så var inte oroliga. Ni kommer få svar på era frågor. Men den videon vill jag gärna... jag vet inte, den kanske kommer ut idag, kanske kommer ut imorgon. Vi får se helt enkelt när jag får tid att spela in den. Helt enkelt. Och alla mods jag använder, by the way, de finns nere i beskrivningen i modlistan som jag pratar om i varje video, den där älskade lilla modlistan. Så är det någon mod jag har som du söker, så finns den där. Den uppdateras konstant. Eller ja, i alla fall när jag lägger in mods så uppdateras den. Annars är det ganska onödigt att uppdatera den om jag inte lägger in någon ny mod. Jag vet inte vad jag ska uppdatera med. Och sen var det någon som påpekade att min fina gardin dallrar väldigt fint. Jag kanske tycker det är snyggt, det kanske är så fett. Baslåda i lastbilen så är det bara boom, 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 boom. Så den där bara hoppar. Så jag har ingen baslåda. Men i alla fall. Det kan ju låtsas i alla fall. Är det grönt eller? Nej, då skulle bilarna åkt. Som är bredvid mig. Det här var ju rödljus. Jag såg det inte. Men jag såg att det vart gröt i alla fall. Det är väl huvudsak. Eller när det vart gröt. När det vart grönt. Nu vill jag gärna byta fil här för jag ska svänga det framme. Så vi gör en liten fuling där. Ha, okej, okay, jag krockade inte. Bonuspoäng till mig. Jag gjorde en ful sväng men jag krockade inte. Han måste ju tycka att jag var helt dum i huvudet, vilket jag är också. Det är ingen nyhet. Helt dum i huvudet är precis vad jag är. Men jag är nöjd så. Jag tycker om den jag är. Helt jädra dum i huvudet. Det är inget jag klagar på. Hellre dum i huvudet än tråkig. Just saying.
Eller ja, man behöver ju inte vara tråkig för att man inte är dum i huvudet, men... You get the point. Vi fattar vad jag menar. Här ska vi ta höger indas rondell, så vi blinkar höger här. Och får lite snälla och... Hör du, Stefan Holm, höjdhopparen. Häpp. Skitigt då. Stå här du. Stå här och häng. Jag kommer i alla fall ut dit jag ska. Är det någon som har smält här? Står en lastbil tvärs över vägen. Nej, vi dog inte. We survived. Oh yes, we did. De bara tutar och har sig. Aggressiva alla är. Har de ingen respekt för kalkoner och mullvadar och sånt? Antagligen inte. Okej, det här var väldigt lång rutt. Antagligen. Jag hoppas att det är klar om en halvtimme. Annars blir det tajt med tid. Jag vet, jag är så dålig på planering. Men när jag får för mig att spela in, när jag får lust att spela in, då gör jag det. Vare sig jag har tid eller inte. För jag funkar så att jag kan inte bara sätta mig och spela in hux flux utan att ha sug för det. Vilket många YouTubers tycks ha. Då får inte de riktigt den här energin som ibland krävs. Om jag skulle sätta mig och spela in en video när jag egentligen inte har sug för det, då skulle jag sitta här helt tyst. Och jag skulle vara deprimerad och jag skulle inte ha samma hype i rösten. Eller deprimerad skulle jag inte vara, men... You get the point. Jag måste i alla fall spela in när jag har suget för det. Vilket är typ varenda dag. Det är kanske någon dag ni ändå känner för att spela in. Men då får det bli så. Då kommer videon klockan 3 istället. Då spelar jag en dag efter. Video, det får ni i alla fall. För the grind is real. Jag kan inte sumpa den här tillväxten som jag har just nu på YouTube. Jag måste pumpa ut videos. Det är så det är. Ser man att det går bra, då måste man pumpa ut videos. Jag har haft den här chansen så många gånger förut. Där jag har sett att min kanal liksom har vuxit när det har hänt grejer. Och de gångerna så har det alltid hänt någonting som har gjort att jag var tvungen att avsluta med min grind. Men den här gången ska det inte bli så. Den här gången ska vi växa. Den här gången ska kompanfamiljen bli the biggest la familia in the world. The comparinos are gonna explode. The comparinos are gonna rule the world of Euro Truck Simulator in Sweden. Jajamensan, and we are in the Russian place va. Och här har vi en sån här fin tull. Här vill de att vi ska betala någonting. Eller tull kanske inte, jag vet inte vad det här. De vill i alla fall att vi ska pröjsa pengar för att åka igenom här. Moget. Mip, mip. Nej, men i alla fall, tidigare när jag har haft möjlighet till en sån här grind som jag har just nu, så har jag sumpat. För att jag är, som sagt, dum i huvudet. Men vi mår bra ändå. Bonk, bonka, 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 bonka. Om ni undrar varför jag kör som en idiot är för att jag har tidspress. Jag bör vara framme inom en halvtimme. Kanske inte om jag håller lagligt och lever och klar om precis en halvtimme ish. Och den här videon är redan 14 minuter. Men ja, ni tycker ju om jättelånga videos. Så det gör ju inte mig någon skillnad, men... Och jag har äntligen skaffat ett nytt RAM-minne till min dator. Jag hade ju ett RAM-minne som kraschade. Och det gjorde att min redigering... typ... Alltså, det laggade väldigt mycket när jag försökte redigera. För att som det är just nu, eller som det är, så kräver Adobe Premiere 16 gig minst för att redigera HD-material liksom flawless, utan lagg. Och jag hade bara 12. Men jag har äntligen inhandlat en ny 8 GB sticka som nu kan redigera utan lagg igen. Och då känns det mycket skönare att spela in så här långa videos. För ju längre en video är, ju mer utrymme tar det på hårddisken. Och ju mer utrymme det tar, ju mer utrymme tar det i projektet i Adobe Premiere, vilket orsakar mer lagg. Det där var lite off-kurs. Vi spelar Euro Truck Simulator och jag börjar prata om redigeringsjobb. Men i alla fall så är det så att... nu kan jag få redigera längre videos igen. Vilket betyder att ni kan få lite längre videos. Jojomensan.
måste vi köra som en snigel igen bara för den här Mr. Trailer som har en Scania på. Hoppas att det är en Scania som drar en Scania. Ser ut som det. Jag kan inte svara på den frågan, va? Om det är så. Och idag så kommer det komma ut på Instagram igen. Jag kommer fråga om nya Q&A-frågor idag på Instagram. För vi ökar så fort så det är lika bra att köra ganska frekventa Q&As. Så på min Instagram som finns nere i beskrivningen så kan ni ställa en fråga i min senaste story som jag har lagt ut. Eller jag vet inte om det blir senaste story, men i storyn i alla fall som man kan ställa frågor i. Så ställer ni fråga till nästa Q&A som kommer ut här på Dazzy YouTube. Tjo bre. Ska vi se, är det en Scania? Det ser ut som det. Det var det. Det var det! Jävlar vad man vill att man ska betala över allt här. Det var inte gratis att åka i Polen inte. Wow, wow, wow. Okej, vi kör en sån här. Du svänger också. Hur var det där med blinka, va? Men jag tänker inte. Jag tänker svänga. Jag tänker svänga här, va? Jag tänker svänga här och skita i allt, va? Är det för att jag är så duktig på att blinka hela tiden? Men han är en bot. Han är programmerad till det. Han bara, jag tänker inte lyssna på min programmering. Precis som i Röjaralf. De bara bryter programmeringen. Oj. Dunk. Mitt släp är lite skadat. För jag har kört som ett äschle. Kolla. Haha, jag blinkade. Kolla. Haha, jag blinkade. Så jävla duktig. I'm the best at blinking. Och så ska vi av här. Okej. Okay. Den fetaste kön. Schysst, mannen. Skrattar du, förlorar du, mannen. Den stackars Scania fick ju slita som ett djur när vi drog i förra videon. Den drog den där stora, feta lådan. I Tyskland. Nu är vi i Polen. Och drar 19 ton, tror jag. 16 ton salt och kryddor. Undrar vad det är för kryddor vi kör. Tror du det är salt och peppar eller om det är salt och salt och timjan. Vem vet? Kommer jag aldrig få reda på. Jag vet bara att det är kryddor. Och så har vi såna här små vägar. Och det är becksvart. Så jag tänker inte göra annat än att dra på mitt helljus. Sen får ju de gnälla bäst de vill. Jajamensan. Jaha, det där var ju en fin parkering han hade gjort. Han bara, och han också. Jädra vad han hade åkt ut på åkern. Det är ju jag också. Det var han som åkte ut på åkern, det var jag också. Blir du blind? Blir du blind? Blir du blind? Skyll dig själv, släpp förbi mig istället. Nästan så att jag gör en dum omkörning. Krockbot. Om det inte är konstigt när jag ligger mitt i körfältet och bara oljar mig förbi här. Jag vill förbi alla. Jag skiter i. Au, au. Au, au. Nej, jag vill förbi. Hallå. Varför är den här sjuka vägen så jädra trafikerad för? Förstör allting, gör jag. Fan vad elak, gör jag. Nu då. Kom igen. Nu då. Off. Okej, nu åker på fel sida fortfarande. Wow. Här går bra. Det går bra, sa jag. Det var
det var en bom där. En sån där... En bom jag bommade. Nu kommer tåget. Det har inte hänt någonting. Tysta tåg de hade. Vem är det som har vält de kullskyltarna? Var det du som vält de kullskyltarna här? Ingen respekt. Ingen respekt. Det kommer, det tar lite tid bara. Så. Den är lite trasig, jag vet inte vad som hände. Det kom upp något konstigt i vägen. Jag kan inte besvara den frågan faktiskt. Jag vet inte vad det beror på. Satan, det är bara 10 minuter kvar. Alltså jag är inte tvungen att börja med maten då, men jag vill ju gärna göra det. Och lastbilen är dyngpajko. Så det går inte att köra så mycket snabbare. Nej, den kommer upp i fart. Det tar bara lite tid. Det är dumt att dumma sig. Det slutar aldrig bra. Men det är tur att det är single player. Då kan man dumma sig. Då är det ingen annan som blir irriterad. Förutom ni som tittar kanske. Men utöver det alltså. Det är inga andra spelare i en game. Här kan vi tanka. Jag skulle behöva besöka en verkstad. Och det finns inte här. Mitt ute på vischan i Polen. Sådana där järnvägsspår har jag inte mött på i Sverige än. Men i Polen, de bara, åh, ska feta järnvägsspåren, vet du. XXX uns. Stod det där på lastbilen? Okej, ni som vet, ni vet. Jag är förvånad att vi inte välter som vi kör. Det är 70 på den här vägen. Jag bara håller stumt 80. Jävlar vad zigzagigt det var då. Det bara känns som att vi ska välta. Helt sjukt. Oj oj. Hörru. Hörru, jag ser ingenting. Jag ser absolut nada. Kom igen. Hoppa igång. Så. Okej, det här blir väldigt äventyrligt. Här har vi en rondell då. Oh, don't vält. Ja. Det dök upp en liten rondell där. Alltså det här är väldigt spännande. Jag åker i Polen med en trasig lastbil. Fort som fanders. Från och med nu kommer Polen hata och svenska lastbilar i Euro Truck Simulator. I alla fall på min spaning. Så också som är säker. Här håller de på att bygga någonting. Håller de på att bygga kaktusar kanske. Mullvadar, hamstrar, kaniner. Jag vet inte. Jag kan inte besvara på det du. Här ska vi av ner på motorvägen. Får vi inte se. Jag vill inte bromsa in för mycket, då kommer den dö. Vågar liksom inte sakta in med den här lastbilen. Den kommer ju tvärdö. 2 timmar kvar. Det motsvarar... Jag tror en timme nästan motsvarar en kvart om man kör vanligt. Så om jag kör som en idiot, då lär ju 2 timmar motsvara en kvart. Då bör jag hinna. Så nu håller vi bara stump på den här motorvägen och hoppas på att vi slipper alla små vägar, så bör vi komma fram. Den här videon blir ju jättelång, den är 26 minuter nu. Om du har tittat fram till nu, vad länge sedan jag körde en sån här. Om du har tittat fram till nu. Skriv... Sten. Skriv sten om du har tittat fram till nu.
I så fall ska du ha en eloge, för den här videon är freaking lång. Då har du tittat fram till nu, skriv sten i chatten. Eller i kommentarerna blir det ju. Det finns ju ingen chatte på en video om man inte kör en premiärsvideo. Det här är ingen premiärsvideo, utan det här är bara en helt vanlig video, så då finns det bara ett litet kommentarsfält. Fel på motorn. Det är liksom att servon hoppar i. Alltså ger sig. När lastbilen där. Alltså det blir svårare att styra datorratten. När motorn ger sig på lastbilen. Så det har de gjort bra, att servon liksom ger sig precis som den gör. När lastbilen där. Åh, tack så mycket. Bugar och bockar, och här ska vi av. Är det mer dryga småvägar eller? Jag har bråttom. Är det Varsav? Varsav. Varsav. Jag fattar ingenting. Jag har även väldigt bråttom. Jag ser om den här lastbilen ens tar sig upp för den här lilla backen här. Eller om den dör halvvägs. Ja, precis vad jag sa. Och så ska Greger bromsa här också. Greger. För fan. För fan, Greger. Vad gör du? Vem tror du att du är, om jag får be? Är du Stefan Löfvens kusin eller? Hopp, ska vi stå bilkö. Jag har icke tid med det här. Jag har inte det. Nu kan vi smita ut. Mina spel kan inte ta så mycket stryk, så vi måste ta det lite lugnt, fast det är inte jättelugnt. Vi överlevde. Skulle jag få komma in på den här finfina lilla filen som ni åker på? Tack så mycket. Bara blinka inte. Kriminellt, va? 1 timme och 27 minuter kvar i en game-tid. Jag har full gas. Aspen är så jävla paj efter den där fina voltningen. Vi har med oss vårt släp fortfarande. Ja. Ja. Kom igen. Här har vi IKEA. Vad mysigt. Polska IKEA. Hoppas. Ska vi gå in och käka lite köttbullar och potatis? Den är ju inte pigg. Och det känns som att påfrestningen är för mycket, då dör den. Och släpper jag av gasen för mycket, då dör den. Jag måste ju hålla någon mellanting. Kolla, är det en djurtransport? Hej polska kossor. What up, yow? Privet. Ja. Jag vet att det är ryska. DCP, BCP. Bra. Okej, jag kommer inte på något bra. Åh, så dör vi. Vakna. Wakey wakey. Ja, i alla fall en titel till videon. Fel på motorn. Det är en sak som är säker. Att vi har. Får fel på motorn i Polen. Ja. Det är ju faktiskt ett faktum att vi får. Att vi är också i Polen. För det är vi. Ostrov. Ja, det är här de tycker att ost är drovfyllt. Ja. Ämne. Men vi ska av här. Så jag klämmer mig in här.
Oh, jag överlevde. Jag small inte. Guldmannen. Satan, vad snyggt. Här ska vi ha. En till uppförsbacke. Vi kommer dö. Eller ja, lastbilen i alla fall. Ja, men vad var det jag sa? Kom igen. Kom igen. Såja. Såja. Duktig, duktig flicka. Det är rutt, men jag kan inte stanna. I don't give a damn. Jag kan inte stanna, då dör ju lastbilen. Du ska inte förbli avstängd. Kamera. Ozdrov. Vilket mysigt litet samhälle. Kommer jag som en idiotisk svensk här och hoppar genom deras dåliga vägar? Så var det ett fint hopp det var mitt på vägen. Det kanske var ett farthinder. Högst troligt var det där. Jag bara dundrar över det. Bara YOLO! Ozdroleka. Och det är 2 minuter kvar till klockan är 6. Och då vill jag börja med maten. Så det känns faktiskt som att vi lyckas på pricken att komma fram i tid och avsluta videon. Här är rondell i alla fall. Där ska vi höger. Jag skiter i. Jag tränger min. Jag bromsade faktiskt längre tid där. Men lastbilen ville inte stanna. Och vi hamnade i rätt fil. Så ja. Vi har änglavakt i dagens avsnitt. En sak som är säker. Här ska vi in. Ja, ska du smyga hela dagen eller? Eller? En sak som jag ska göra sen, det är att besöka en verkstad. När man talar om det, vet du. Ta det försiktigt, vi kör på en sån bara för att. Ska bara få igång lastbilen, det är bara 1 minut kvar. Vi har lång tid på oss. Och vi låtsas som att det är en bra parkering. Tillfredsställande. Hur i hela friden kunde vi få det? Okej, avdrag på skada fick vi. Men det där var i alla fall allt för den här videon. Jag körde som en idiot, men jag hade väldigt bråttom. Så jag hoppas att ni gillar videon ändå. Om du så gör, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, löpsteg. Boja, jag är klockan 18. Ädra var on point, fy fan. Jag är som tidsplanerare, vet du. Eller så är jag tidsoptimist. Nej, det är jag inte. Jag är oftast väldigt, väldigt i tid. Men inte denna gången.